Stopp! Bra, Emil! Fan vad bra pojke! Ja, bra Valli! Det var en duktig tjej! Fan, jag vågar inte skjuta först och börja, men jag tänkte... Ja. Valli! Valli, nej! Här är jag! Här är den idiot! Valli, kom nu! Valli, kom nu! Valli! Bra pojke! Valli! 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 Det gjorde vi bra. Ja, faktiskt. Satan vad jag skjuter idag! Ja. Det är ju helt galet, det bara... Stackaren hundar får kock i dem. Ja. Inte använt på 10 år innan henne. Nej, jag har äggaskjutningen förra året. Ja, vad skoj. Ja, men skabbar det. Ja, men vad är det då? Det behövdes ju två. Vad var det då? Två tikare sköts. En utläggd skabb. Mm. Ja, var det ingen fara då? Nej, han hade klarat sig. Hur repar de som såg då? Valli! Valli! Snapchat-film. Ja.